kan se vilken. Det blir ju hur lyckad dag som helst det här. Ja, det här blir riktigt bra. Vad fan är hon då? Jag hittade henne inte i kameran. Hon är där. Men jag hittade henne inte på där. Hon attackerar mig. Killerödler. Hon är här. Så hon är tillbaka här snart. Ja, hon är här. Upp. Kom hon upp? Nej, hon är här precis. Där, hon är borta hos dig vid din hand nästan. Tror jag. Nej, här är hon. Oj, oj. Hon var ju på väg upp och byxorna, mamma. Ja, du, nu kan inte jag röra på mig. Nej. Hon sitter någon.